Så, nu befinner jag mig här bakom eller framför bensinstationen här i Tjeckien. Och där har vi våran bil. Dragan tar sig ett upplur för att vila upp sig efter färden från Serbien, forna Jugoslavien, Leskovac till utanför Prag. Sen ska vi fortsätta tillbaka, eller fortsätta till Sverige. Ska vi se, nu var det någon som parkerar sig. Ja, just det, där ja. Någon som kör förbi där. Någon som tydligen odlar vete här. Stora mängder. Här är också någon slags promenadväg. Eller så är en väg till den här gården där borta. Där vi ser en väldigt hög mobilmast. Jag tänkte jag skulle gå på bron över vägen här och filma lite grann. Förutom all trafikbuller så känns det som man är på landet här. Det här är alltså, ja, mer mitten i hjärtat av Europa än så här kan man ju inte vara. Ja, det här är en cykelväg, ja. Nu står det här på tjeckiska någonting. Ja. Cykel, bil på en cykel, så det måste vara cykel. Nyplanterade träd. Klockan är kring 9. Det är, ska vi se, vad är det för veckodag då? Det är torsdag den 9 juli år 2015. Vi får se hur man kommer upp på den här vägen där borta. Folk flyttar härifrån. Förstår jag inte. Det är väldigt fint tjusigt här. Inte så varmt som det var i Serbien. Över 30 grader. Här är väl 18-20 grader. Vi har ungefär halvvägen till Sverige. Mängden med lastbilar. Här har vi en skylt. Någon slags station för cyklar. Här kan vi stå en stund och filma. Just det, där har vi Dragans bil, BMW'n där i hörnet bakom den här ljusblåa lastbilen. När man tittar här så är det inte så långt till själva stan. Där ser vi faktiskt höghus här rakt fram. Det här är väl något parkområde föreställer mig. Infartsled. Ganska kul att de har byggt en bro över med. Och sen har de här på sidorna tre stopp här. Här. Oj. Sjön. Den här bron är ju jättebred, det är ändå dit bort. Ska vi se. Oj, kolla här borta då. Där ser vi två
väldigt höga skorstenar som är fågeln som står och flaxar mitt i vinden nu. Det flög han iväg. Ja, de har planterat träd på en bro. Ute på morgonridning, förmiddagsridning. Va? Fågelsång. Så, här får det bli stopp på filmningen. Inspelat utanför Prag, Tjeckiens huvudstad. Hoppas jag, det stämmer. På en bensinstation som heter... Ja, vad heter de? Jag har faktiskt ett kvitto här för något. Jag köpte kaffe där nyligen, alldeles nyss här. Här har vi... Vad står det? Robin Oil. Trädplats i Stanice 98. Praha v Radiala. 29 någonting i deras valuta. Idag den ska vi se, ska jag domna? Den är just det, 9 juli år 2015. Vad tiden går fort. En sista vi.
Sen tar vi mitt självporträtt här. Gagarin, myself. Här är jag. Jag har inte hunnit raka mig idag. Men det får bli när det kommer hem till Sverige. Klart slut.